Torbjörns mål räddar Sverige kvar i VM-kvalet, men var det hans sista landslagsmål? Intervju i Sportnytt. I studion förbundskapten Lars Arnesson, just hemkommen från Portugal. Portugal kom till arbetet sent i morse och trögt. Grävmaskinerna utanför vårt hotell kommer överhuvudtaget aldrig igång som de andra morgnarna. Portugiserna hukar sig i eländet som råder. Nya regn öser ner. Tidningarna meddelar att inflationen i år är 29%. Och så var det då detta med förlusten mot Sverige. Tidningen Correio del Manhã skriver att här hade vi räknat med att efter tre spelade VM-kvalmatcher stå på tre segrar och vara nästan klara för VM-slutspelet i Mexiko. Och så kommer detta svenska lag och klär av vårt eget landslag in på benen. Hej, välkomna. Utöver en stor portion med fotboll, intervjuer och kommentarer från gårdagens VM-kval, elitseriematcher i både ishockey och basket, Södertälje mot Brynäs och IFK Linköping mot Hageby. Men först Arne, vi har en viss förkärlek för Lissabon en sån här kväll. Ja, vi har ofta tyckt om Lissabon när det gäller svensk landslagsfotboll. Vi har segrar på löpande band där i viktiga matcher. Men klockan 10:10 igår var det inte många som trodde på svensk seger mot Portugal. För då var det nämligen på det viset att Portugal fick första hörnan i matchen och det blev mål alldeles per omgående. Och den hörnan, den fick man aldrig se i televisionen, för produktionen var inte den allra bästa. Men ni ska få se resultatet av den hörnan komma nu om bandet rullar igång. Och det gör det faktiskt. Här kommer bollen. Och här är upprinnelsen till hörnan. Och sedan placerar sig spelarna i mitten och den som placerar sig bäst är alltså Jorda. Fast inte ens då var blivande matchhjälten Torbjörn Nilsson riktigt orolig. Ja, första kvarten var det väl lite struligt från våran sida. Det var väl innan vi fick tag på det. Men sen tycker jag, även när de fick målet och även när de fick straffen sen, så tyckte jag det var lugnt ändå. För det kändes att vi var på gång. Så det var ganska lugnt tycker jag ändå. Mm. 3-1 hade ni med er i paus. Det betyder naturligtvis väldigt mycket. Ja. Ja, vi pratade om det i halvlek att de kan inte göra 2-3 mål nu. Och jag sa det till Ingmar, nej, de ska inte göra något sen. Och då bestämde vi oss för det. Det var ju snarare vi som skulle gjort 2-3 mål där. Så. Hur tyckte du att det stämde för dig själv spelmässigt? Ja, det var ju roligt att spela och då brukar det... Då när det är VM-kval och man tänder lite extra, då det är helt klart roligt att spela sådana matcher. Det var egentligen ditt genombrott i landslaget, det kan vi säga. Ja, tillfälliga genombrott då. Jaha, vadå tillfälligt? Vad menar du med det? Nej, det är ju vad vi har pratat om, att det var bara den här landskampen eftersom Dan är skadade. Jaha, är det egentligen så enkelt? Finns det inga öppningar, ser du? Nej, inte om man ser till nästa år här, att om det blir 8-10 landskamper och man ska samlas 5-6 dagar innan och räknar man hur mycket det är då är det 2 månader som man är borta och det... Jag tycker det är lite hemskt att vara borta så länge. Är det just den här extra tiden, tycker du, som är påfrestande? Ja, det är klart att den är nödvändig, men jag tycker den är jobbig eftersom det blir sånt inrutat liv med träning, äta och sova nästan bara. Om du kommer en timme innan avspark då, passar det bättre då? Jo, det passar. Men det är ju fel mot alla andra killar tycker jag. För det är väl kanske inte bara jag som tycker att det inte är jobbigt, men att det kanske är bättre att vara hemma. Men du vet hur du kommer låta nu, Torbjörn? Eller hur? Ja, men vi får avvakta vintern här. Nu är det vila. Mm. Så då väntar vi till vår. Vad har grabbarna sagt till dig idag då? Nu, vi har inte pratat det, vi har bara spelat kort här så. Ja. Mås det bra? Ja, det är alltid roligt när man har vunnit en match och det har sett bra ut i tv, då är det väldigt roligt. Det här 3-1 målet, det var ju något speciellt med det. Diamantino, han måste haft mardrömmar i natt. Ja, han sparkade i backen här, tror jag. Ja. Plötsligt bara såg jag bollen komma framför mig och så såg jag Pereira komma mot mig och då... Ja, det bara kommer av sig själv. Vad hade du tänkt då? Ingenting. Det bara kommer av sig själv sånt där. Och så hade du helt plötsligt bent och rakt i ditt eget ansikte. Ja, jag fick lite skäll där av Peter Larsson för han tyckte jag skulle spela honom, men han får väl förlåta mig. Mm. Det är ganska lätt att förlåta någon som svarar för en sån här uppvisning. Matchens höjdpunkt. Gjord av matchens lirare Torbjörn Nilsson. 3-1. Det är ju inte särskilt många som kan göra om den här prestationen.
Kan du ge en förklaring till varför det gick så bra för dig nu? Ja, gick. När jag slutade spela landslaget, det var på våren 81, och det var väl just då som jag ändrade mig som fotbollsspelare. Jag blev väldigt stabil som fotbollsspelare, tycker jag själv. Och att, sällan dåliga matcher, utan det blev mer stabilt och psyket var alltså helt riktigt. Det måste ha varit en liten revansch för det här också naturligtvis. Nej, jag ser inga sådana saker längre. Hur ser du då? Nej, jag tycker det var roligt att spela boll, och man får inte titta på revansch och hämnd och sådana där saker. Då är man fel ute. Torbjörn Nilsson, väldigt harmonisk, och det var han igår också. Ja, verkligen. Det var en strong insats tycker jag. Mycket strong. Är du jättenöjd nu med att du fick med honom? Ja, det är verkligen. Tänker du arbeta för att få med honom i fortsättningen? Ja, jag tänker varför inte låta bli helt. Men jag ska respektera hans åsikter, som vi gjort tidigare. Men jag är glad över att han tyckte det var så skojigt. Och han känner och vet att han behövs. Han lyfter laget. Och får han nu ett halvår på sig ungefär och tänka över saken, så ska vi kanske kunna komma överens framåt våren. Många tycker att han är en undantagslirare. Till och med de andra landslagsspelarna, Glenn Hussein, har sagt att ja, låt honom slippa träningslägren. Vad säger du om det? Ja, det finns säkert möjlighet att diskutera sig fram till en nedskärning av träningen för hans del. Om han nu är så här duktig, även i vår. Det var många som var bra igår, inte bara Torbjörn Nilsson. Nej, det är ju en väldigt fin insats som hela laget gör. Jag ser nästan alla spelar ju på topp, och vi har dessutom tur tillräckligt länge i matchen. Det måste man ju ha, för att vem kan begära att Diamantino ska slå en sån där passning fram till Torbjörn varje match? Det går ju inte. Men jag menar, Thomas Ravelles straffräddning är också fantastisk. I andra halvtid hade vi inte tur, annars så har det blivit 5-6 mål. Det är riktigt. Robert Prytz var ju en annan av matchvinnarna, och han ska vi också plocka fram lite bilder av nu ifrån matchen. Det var ju så att Sverige fick en straffspark. Det var ytterligare slarv i det portugisiska försvaret. Och en fräck genomspringning av Mats Gren. Bento river ner Gren, och det blir alltså straff. Fram med Robert Prytz, som skickar in 1-1 i den 26 minuten. Robert Prytz, den lille spelaren från Glasgow Rangers, som sällan får spela i representationslaget, men ändå gör så här fina matcher i landslaget. Torbjörn Nilsson, neddragen. Det är dags för Prytz igen, och nu gäller det frispark. En hård, välplacerad frispark, tätt in till stolpen, otagbart för Bento. Ja, när det går bra för Sverige, som i såna här matcher, så är det många som blir professionella. Torbjörn Nilsson har varit proffs, lär väl inte bli det igen. Robert Prytz är professionell. Men nu ryktas det om att Mats Gren och Peter Larsson redan igår var i kontakt med Benficas klubbledning. Ja, det är ju inget fel att försöka köpa de gossarna. Det är duktiga pojkar. Talangfulla, de är så unga också. Så att det är väl inte så konstigt. Mats Gren fortfarande en sensation? Ja, sensationellt bra igår. Han kommer ju att bli ännu bättre naturligtvis. Peter Larsson är också en bra insats på en för honom ovan plats. Så att det finns mycket fotboll i de där pojkarna. Thomas Ravelli, matchhjälte nummer 3. Ja, det är konstigt att inte han blir proffs. Det tycker jag är oförståndiga proffsklubbar. Ja, vi ska titta på Thomas Ravelli också. Som sagt, matchhjälte nummer 3. Direkt efter Sveriges straffspark så blev det ju på det viset att portugiserna fick en straffspark. Vi där hemma vid tv-apparaterna tyckte väl att det var en kompensationsstraff. Så här gick det till. Glenn Hussein rör Jordão. Jordão ramlar, svenskarna protesterar, men vad hjälper det? Ravelli klarar straffen. Visst går han tidigt, men visst är det en bra räddning också. För själv tycker han inte det var så märkvärdigt. Hade du inte planerat innan då? Jo, det hade jag väl tänkt. Jag slänger mig åt det hållet när han ut. Hade Strömberg kanske berättat Glenn vad han... Nej, jag hörde inte vad han sa faktiskt. Han skrek någonting, men jag hörde inte vad han sa. Det var ju så mycket folk. Vad trodde du då när de hade gjort 1-0 så tidigt i matchen? Ja, då trodde jag att vi skulle få storstryk. Jag trodde du skulle rassla in några mål där faktiskt. Kan du ge en förklaring till den här vändningen då? Ja, det är svårt att säga. De kanske tyckte att det var en enkel match det här. Det står 1-0 efter 11 minuter. Och
De kanske inte tog i lika mycket som de ska göra och då kom vi in i matchen. Ni måste ju ha chockat dem. Ja, det gjorde vi. Det var dramatisk, hög dramatisk första halvlek. Var det med någon liknande? Nej, det tror jag inte. Det hände väldigt mycket. Ja. Vart mycket tal om att Sverige ska skaffa sig en ny förbundskapten. Var det sånt som tände inför den här matchen, eller? Ja, det gjorde det ju. Man ska ju ta det på rätt vis. Eller på rätt sätt. Hur har ni tagit det då? Ja, vi har ju visat alltså, vår styrka. Alltså. Det är lagmoralen. Det har varit en ganska tuff vecka det här. Det är många som har krävt förbundskapten Arnessons avgång. Vad har ni spelare sagt om det? Ja, vi har ju bara hört det i andra hand. Vi har ju inte sett några tidningar där nere. Men det är ju ganska förvånansvärt att de tar upp det, en sån här sak 2-3 dagar innan den viktigaste landskampen kanske på väldigt länge. Det, jag finner det väldigt underligt. Innebar det någonting för er? Skärpte ni kanske lite extra? Eller? Ja, det är klart att det tänder väl till lite grann. Det gör det. Det gör det. På vilket sätt då? Ja, det påverkar ju inte bara Arnesson utan det påverkar ju också oss spelare. Vi hamnar ju också i kritik. Var det klart att man är lite revanschsugen när det blir sånt. Vill ni ha kvar Arnesson som förbundskapten? Ja, jag menar det. Man kan ju inte begära ens avgång som vi dels har en väldigt bra kontakt med som ledare och jag tycker det är en bra landslagsledare. Så säger lagkaptenen. Du har hört talas om att det har varit massor av skriverier i tidningarna och de har faktiskt krävt din avgång. Din kommentar? Ja, jag har inte läst det själv men jag har ju hört från anhöriga hur det har, man har gått an här och det är ju inte massmedia som är mina arbetsgivare utan det är Svenska Fotbollförbundet och så länge inte de har några anmärkningar på mig så tycker jag det är konstigt att massmedia ska kräva min avgång. Jag har svårt att förstå det. Du kommer inte att kasta dig över tidningarna som en gam här nu och läsa allt som står? Nej, jag kommer inte att läsa det som har skrivits varken före eller efter landskampen. Det orkar jag inte med. Utan nu hoppas jag att jag kan gå i ide lite grann och få vara i fred. Hur hårt pressad är du just nu? Ja, nu tycker jag inte alls att jag är pressad men det är klart man är alltid pressad inför en landskamp och så när man hör sådana här skriverier så känns det ju ännu jobbigare. Så att då får man försöka koppla bort allting och bara ägna sig åt laget för det är den matchen som är viktigast för mig. Och då kanske massmedia tycker att de blir ännu mer lidande och så får jag ännu mer skäll då. Kändes det här igår som en revansch personligen för dig? Ja, jag skulle ju mycket, mycket hellre ha sett att vi hade vunnit utan de här skriverierna. Det har känts mycket bättre. Fotbollsordföranden Lennart Johansson säger idag att vi tycker att han sköt sig bra som förbundskapten Laban Arnesson. Men vi kan vädja till honom om bättre samarbete med massmedia. Ja, jag är medveten om att jag ibland inte är tillräckligt tillmötesgående i massmedias ögon. Å andra sidan så tycker jag att då massmedia snokar för mycket hos oss på något sätt. Så att det blir en liten kollision där. Men jag måste ju säga det också att de här två som har skrivit mest och hårdast nu, de har jag överhuvudtaget inte pratat med under hela den här Portugalvistelsen. Så att det här måste ju vara något gammalt som de har gått och sparat ihop. Vi ser fram emot fortsättningen av VM-kvalet med dig som förbundskapten utgår jag ifrån. Ja, det bestämmer Svenska Fotbollförbundet. Då slutar vi cirkeln med att tala om affischfiguren framför andra igen, Torbjörn Nilsson. Lagkaptenen Ingmar Erlandsson vet vad Torbjörn innebär för landslaget. Och ja, det är inte lite det. Ja, han innebar ju att det var för det första en trevlig kille som var med. Han letar upp stämningen både på och utanför planen. Han har ju en självsäkerhet på planen idag som är något ganska extrem. Smittar han av sig? Ja, han skapar ju lugn. Ja. Det gör han ju på sätt och vis. I och med att det är en spelare och det var ju flera med honom. Prytz vågar också hålla i bollen. Strömberg vågar hålla i bollen. Det är viktiga spelare. Vad ska vi göra nu då? Han vill inte spela fortsättningsvis, Torbjörn säger han. Du är ju lagkapten då har vi lite att säga till dem. Ja, det är väl kanske inte så lätt att övertyga honom om det, men vi får göra ett försök med det hela.
Det är väl mycket på grund av samlingarna, att de är ganska långa, så att det är väl där det hänger lite grann. Men svensk landslagsfotboll behöver Torbjörn Nilsson. Ja, och vilket landslag behöver inte det? Då toppar hastigt och lustigt Sverige VM-kvalgrupp 2 med 4 poäng, men vi har också 4 matcher, lägg märke till det. Portugal 3 matcher, 4 poäng, Tjeckoslovakien 2 matcher, 2 poäng. Västtyskland bara en match och 2 poäng, det var ju den mot Sverige, 2-0-matchen. Och Malta, som vi ju inte behöver räkna särskilt med, är allra sist. Men håll med om att det där ser ganska...